Jag har sagt att väsentlig vetenskap, väsentlig konst, väsentlig filosofi och väsentlig religion borde vara utbildande, det vill säga vara uppmärksam, förstående och avsiktlig. Detta antyder förstås att vi kan veta vad sanning kontra falskhet är. Och jag har hävdat att AÖXÖ är ett verktyg eller nyckel till just ett sådant ändamål. Eftersom ett permanent mönster utgör tidlösa verklighetslagar är kunskap om dessa lagar också tidlös och därmed väsentlig. Och vi räknar snabbt och effektivt ut dem med hjälp av just redskapet eller formulan AÖXÖ. Dessa tidlösa lagar blir därmed fakta, medan verktyget för att bli medveten om dem får värde. Och anledningen till att verktyget får värde beror på att den leder till klarsyn, sanning och inte inbildning, det vill säga lögn eller bedräglighet. Detta innebär ytterligare att vetenskap, konst, religion och övrig kultur som överensstämmer med fakta får ett värde över det som inte överensstämmer med fakta. All kultur är inte jämställd. Ju mer något leder till klarsyn och sanning, desto högre värde har det. Och ju mindre något leder till klarsyn och sanning, desto mindre värde har det. Vi behöver inte förbjuda något i kulturen och därmed orsaka onödig tillämpning och våld, om vi istället beräknar, lovordar, ger värde till och betygsätter det som mest överensstämmer med visdom och klarsyn i vår kultur. Det som får en stämpel av godkännande och tummen upp från våra objektiva mått förklarar dessutom vår värderings hur och varför. För att lättare komma ihåg alla koncept vi gått igenom hittills, såsom AÖXÖ med siffrorna 3, 4 och 7, samt de 9 psykosydemorfismerna, kan vi sammanfoga systemet som följande. Talet 3 överst symboliserar tidlösa orsaken, konfigureringen. Dessa 3 koncept, eller 3-tal, kan även symbolisera vårt inre vittne, tidlösa människan. Då denna inre observatör eller ren medvetenhet är tidlösa orsakens avbild i oss. Denna syntes ger oss även en analogisk förklaring till en mängd religiösa begrepp som ofta varit obegripliga. Talet 4 nedanför symboliserar människan och varje fullkomligt fenomen som är komplett. Med andra ord varje värld eller skapelse som resulterar från tidlösa orsaken. Dessa 4 koncept eller fyrtal kan även symbolisera det mänskliga psyket eller själen, med 9 psykosydemorfismer eller livsenergier som grund för att kunna existera som en fullständig varelse. 9 väsentliga organ. Alla organ eller funktioner är nödvändiga i världen och livet skulle vara fattigare om en av dem saknades. Mänskligheten kan ses som ett eget minikosmos eller en organism där varje individ är en del av ett särskilt organ och tjänar en särskild funktion i mänsklighetens fulländning. Eftersom dessa organ inte är lika starka och balanserade i någon enskild individ måste människor samarbeta och komplementera varandra för att människor ska trivas. Men om ett organ eller flera inte fungerar rätt i mänskligheten, då blir den sjuk eller fungerar dåligt. Organ och funktioner som borde stödja varandra kan vända sig mot varandra och ha ihjäl hela organismen. Alla typer av människor är därför nödvändiga, men för olika funktioner. Varje typ av energi eller organ och därmed människa har sina speciella brister och förmågor och samhörighet med en särskild aspekt av universum. Till sist har vi kroppen som uttrycker helheten i detta system, den yttre formen, som i sin egen organisering av material innehåller reflektioner av allt det tidigare. Så vi har talet 3 som uttrycker både högsta naturlagen och tidlösa människan som är vårt inre äkta jag. Vi har talet 4 som uttrycker det övriga i naturen och människan som en reflektion av det övre. Vi har talet 9 som uttrycker de nödvändiga organen eller energierna som organiserar existerande ting. I människans fall våra psykosydemorfismer som bland annat ger upphov till människotyper. Slutligen har vi även talet 7 som ett uttryck för denna stege eller systemorganisering. Och alltihop sammanfattas genom formen AÖXÖ. I mitt system associerar jag även min utvärderingskompass med talet 7. Vi får därmed en serie nivåer eller parametrar som behandlar de ovanstående koncepten genom analogi. Vi får inte glömma bort att våra graderingskategorier är baserade på klarsyn i fråga om objektiv fakta eller uträknad och erfaren kunskap. Så nivåerna är lika med förståelseintensitet. Klar insikt och förståelse högst upp. Dunkel syn och stor vilseledande inbildning längst ner. Vi kan beskriva det metaforiskt som att gå från mörker till ljus.
Öka ljuset så försvinner fantomskuggorna, de inbillade hoten. Den lägsta nivån, nivå 7, representerar därmed blindhetsmedvetande, dårskap, likgiltighet eller ointresse i att söka sanning och förståelse. Det är fel riktning, värdering av falska och onaturliga saker, onöjdhet, paranoia, patologi, uppenbar exponering av fel för någon som besitter klarsyn, riktig galenskap. Inom vetenskapen uttrycks detta genom fokus på att uppfinna effektivare vapen att mörda befolkningar med, eller teknik att övervaka och kontrollera medborgare med. Inom konsten representeras detta av diverse propagandaideal som planterar destruktiva idéer eller förebilder i den kulturella själen, samt begränsningar och förbud mot fria konstuttryck. Och inom religioner skapar denna riktning förtryck och inbillade fiender bland andra kulturer, likgiltighet inför människans riktiga natur och behov, samt krav på religionspraktik på gränsen till slaveri och manipulering av massorna för giriga ändamål i sökande efter världsliga eller andliga fördelar. Vi pratar med andra ord om psykopater, samt kultur som värderas av och tilltalar psykopater. Det är dock nödvändigt att förstå att ingen föds med ett sådant dårskap. Det är ett steg ner från vad en människa naturligt är född med och avsedd för. Det är resultatet av grova misstag och blockeringar mot visdomskunskap och mot naturlighet. Saker som vanligt våld eller pornografi hör inte till denna lägsta nivå eftersom sådana fenomen ligger närmare människans naturlighet. Förbud mot sexuella uttryck och överdrivet många lagar eller tabun ligger snarare närmare denna lägsta nivå än vad som vanligen kallas perversitet. Följande nivåer, nivå 6, 5 och 4, är i vårt graderingssystem analogiska med de naturliga livsenergierna eller sfärerna morem, gratum och sapientiam. Därmed kan vi säga att dessa är medvetenhetsnivåerna som människor naturligt föds med. Nivå 6, som överensstämmer med brukstypers utgångspunkt, representerar därmed imitationsmedvetande eller rutinmedvetande, förvärvsbruk och traditioner, automatisk aktivitet och fokus på ytor, latsinne som är mottagligast för social dogmatiskhet, samt oflexibla attityder, stelhet. Inom vetenskap och utbildning uttrycks detta genom rutinmässig återupprepning och vidarebefordring av gamla hypoteser och kallar dem fakta, inget nytänkande. Inom konsten representeras detta av handel och hantverk, kopierande av naturen eller objekt för dekoration och annan konst av ekonomiska eller praktiska ändamål. Ibland även konstverksamhet i form av fysiska dåd och aktivism. Och inom religioner uttrycks det som ärvd religion och hängivenhet till en rutinmässig religionspraktik utan djupare intresse eller något ifrågasättande. Nivå 5, som överensstämmer med kärlekstypers utgångspunkt, representerar därmed förälskelsemedvetande eller tjusmedvetande, subjektiv förälskelse, rörd av fascination och uppmärksamhet, fokus på självvärde och andras förväntningar, samt relationer, skepnadsbyte och rollspel, tillgjordhet. Inom konst representeras detta av sensuella uttryck, skönhet, entusiasm kring religiösa eller mytologiska motiv, underhållningsindustrin, dans och teater, eller effektfulla självuttryck som artist, poet och så vidare. Inom religioner uttrycks det som stark entusiasm kring en andlig ledare eller guru, alternativt en önskan eller passion om att själv vara en andligt inspirerande person och helbrägdagörare. Även mer intresse i moder jord, gudinnordyrkan, heliga prostituerade, vicka, magi och så vidare. Mer vidskeplighet och romantisering. Inom vetenskap uttrycks detta genom en hel del fokus på kvinnors status och problem i samhället. Ett större fokus på orättvisor och samhällsteori. Nivå 4, som är analogisk med visdomstypers utgångspunkt, representerar informationsmedvetande eller skepsismedvetande, avancerade spekulationer, teorier och konspirationsteorier, ifrågasättande, syntesblandningar av idéer, specialiseringsämnen, verklighetsflykt och jakt på fakta, icke-konventionalitet. Inom vetenskap uttrycks detta genom uppfinningsrikedom, hög abstraktion, konceptuella system och överdrivet komplicerad matematik eller jargong. Inom konst representeras det av science fiction-litteratur, nymodiga filmskapare,
modern underhållning som tv- och dataspelsbranschen, manusförfattare, idékonst, social kritik, provokationer, ironi, sarkasm och postmodernism. Eller fakta- och kunskapslitteratur, filosofi. Inom religioner uttrycks det som rationaliserande, nya tolkningar, definitioner, omarbetningar eller försök till tydliggörande och begripande av religionstexter framför religionspraktik. Med dessa 3 nivåer har vi kortfattat gått igenom de medvetenhetsnivåer människor har en naturlig affinitet för vid födseln. Det kan verka hierarkiskt att en del människor har en högre position än andra redan vid födseln när det kommer till klarsynthet och utvärderingskapacitet. Men det är just detta som ger visdomstyper en funktion i mänsklighetens organism. Brukstyper håller en bättre position när det kommer inte till kultur men till livets nödtorftighet och praktiskt leverne. Det är också fullt möjligt för en brukstyp att skriva kunskapslitteratur och en visdomstyp att syssla med bygg eller hantverk. Men de har vanligtvis inte fallenheten för det i längden. Vi har därmed nått nivåerna som överensstämmer med verklighetens lagar och tidlösa konfigurering, kontrast, omlopp och anslutenhet. Nivå 3, som är analogisk med insikt om kontrast eller polarisering, representerar en medvetenhet som vi kan kalla för desillusionmedvetenhet. Den första insikten en människa har om att hon fortfarande saknar klarsyn och riktning är en insikt om överväldigande motstånd som leder till uppgivenhet och början till acceptans av verkligheten. Detta innebär självifrågasättande eftersom individen inser att den kämpat förgäves i en omöjlig riktning. En insikt om att ingenting i livet verkar leda till förbättring och att saker återupprepar sig, att samhället, historia återupprepar sig och att individen själv upprepar samma beteendemönster om och om igen utan att komma någon vart. Detta är ett ögonblick av hopplöshet och uppgivenhet som gör att individen upphör med sitt fåfängliga försök att göra. Det är inte panik eller depression utan snarare ett tillstånd av lugn acceptans. Individen blir mer balanserad och börjar förstå det väsentliga. Eller inser att de inte förstår och vill finna praktisk sanning med mycket större mottaglighet för verkligheten, för sin egen natur och för väsentliga idéer än tidigare. Besvikelse i det som vanligen värderas i kulturen är nästan en nödvändighet för att nå sådan objektivitet. Det är vad religioner symboliskt brukar kalla för prövning eller lidande och fattigdom, att vara ensam i öknen. Varje budbärare och profet, om de verkligen var en sann budbärare eller profet, har gått igenom denna nivå. Inom vetenskap uttrycks denna nivå genom instrument för att öka rätt vetenskaplig riktning och förståelse i kulturen. Även inom konst representeras nivån av uttryck för att minska självbedrägeri samt öka förståelse om den vanliga kulturens fåfänglighet och börja bli didaktisk. Och inom religionsområdet blir individen mer sökande och öppen för mer än en religionsväg, samtidigt som de läser religiösa texter med en djupare förståelse än de vanliga bokstavliga, moraliska eller historiska tolkningarna. De inser hur mycket i religioner de aldrig förstod tidigare, ser likheterna i olika läror när det gäller vad de själva upplevt och att de själva saknat ödmjukhet och förnuft i deras tidigare tolkningar, om de ens läst sina religiösa böcker alls. Man kan säga att de flesta kulturella uttryck på denna nivå börjar likna varandra i fråga om riktning och syfte, till den grad att det till och med kan vara svårt att skilja dem åt. Vetenskapen här stöds av konstnärliga, psykologiska, filosofiska och även religiösa inslag, samtidigt som de övriga ämnena stöds av vetenskap och av varandra. Nivå 2, som är analogisk med insikt om kretslopp eller återvändande tidlös kunskap, representerar en medvetenhet som vi kan kalla för vaksam medvetande eller möjlighetsmedvetande. Efter att ha blivit renad från kulturen och förhoppningsvis inte fallit tillbaka i kulturell hypnos, har individen som ett resultat av sin ökande mottaglighet, begrundande och sökande förhoppningsvis kommit i kontakt med mycket sanning, ofta i form av ett riktigt förnuftigt litterärt verk eller personlig vägledare som känner till verkligheten väl. Här är det möjligt att uppleva känslan av att ha ett uppdrag, en plikt att undervisa människor i sanning och förklara krig mot dårar. Detta är en knepig medvetenhetsnivå där individen lätt kan tro att de blivit fullt upplysta och klarsynta efter att ha kommit i kontakt med tidlös visdom eller en vis lärare av något slag.
Misstag på den här nivån kan ha katastrofala konsekvenser. För på den här nivån börjar individen ha ett ansvar då fri vilja börjar bli möjlig. Och individen måste därmed motstå en mängd frestelser som kan leda till hinder för klarsyn. Vad som skiljer nivå 2 från nivå 1 är i själva verket bara några få detaljer. Men de är lika väsentliga som de är svårbegripliga. Medvetande på nivå 2 är en slags lojalitet till sanningar baserad på mottagen kunskap. Medan medvetande på nivå 1 besitter en egen djupare erfarenhet om sanningar bortom teori eller citat. Båda har kunskap om tidlös visdom och hög frihet från kulturers hypnos. Men bara på nivå 1 är denna förståelse tillräckligt omfattande att den är omöjlig att förlora. Bara medvetande på nivå 1 är spontan och förstår att riktig visdom är förståelse om vidare befordringsprocesser, inte bara vad som är idealet. En annan vanlig skillnad är att individer eller budbärare på nivå 2 fortfarande identifierar med något, vanligtvis med visdomen eller som anhängare till någon. Fortfarande tänker i motsatser, gott och ont, och därmed saknar full kärlek antingen till verkligheten, till sig själva eller till andra. De har inte blivit ett med det inre vittnet på ett korrekt och äkta vis. En viss evighetsblindhet brukar även finnas kvar om de inte begrundar tidlöshet tillräckligt ofta eller djupgående. Tendensen för budbärare, gurus och profeter att enbart nå nivå 2 och inte längre är en av de största anledningarna till att religioner och andliga rörelser missar målet i sina försök att sprida visdom, acceptans och kärlek. Det är en form av klumpighet och inkompetens som härrör från andlig otålighet innan dessa budbärare absorberat och undersökt sina egna idéer och upptäckter tillräckligt djupgående. Även om det du lärt dig är ren visdom är det fortfarande förvärv, en imitering, om du inte klurat ut det själv. Det är här diskussion och konfrontation är väsentligt för att göra det till något mer än imitation. För att göra det till din egen praktiska erfarenhet och förfining, ökande i exakthet. Samt hur spontan, kreativ och flexibel du faktiskt måste vara för att kunna förmedla det på ett sätt som kan förmedlas vidare. Det vill säga inte bara nå människor men också hur människor själva kan vidarebefordra det till andra, helst utan misstag eller försämring i visdomen. När det kommer till kultur på nivå 1 och 2 är det svårt att hitta exempel eftersom det råder stor brist på denna kvalitet i samhället. Vetenskap, religion, filosofi, konst, psykologi och så vidare på denna nivå måste vara tidlöst relevant, objektiv, exakt, utbildande, frigörande från kulturell hypnos, vidarefordra förståelse om verkligheten som den faktiskt är, lära oss att se, ta kål på inbildningar och lögner och så vidare. Det måste nästan i sig vara en uppenbarelse, något som förvandlar liv. Onekligen finns det konstverk, andliga dokument, vetenskapliga upptäckter och så vidare som för många når dessa kvaliteter. Men det är ytterst ovanligt att sådana kulturella artefakter samtidigt är helt fria från felaktiga element. Eller att de är tydliga nog att nå alla människor i alla tidevarv med sin inneboende sanning. Även om innehållet är tidlös sanning är det stor sannolikhet att formatet, språket eller mediet det förmedlas genom inte är lika tidlöst. Nivå 1, som är analogisk med anslutenhet eller enhetlighet, representerar tidlös medvetenhet som vi kan kalla för tidlöshetmedvetande eller tidlöshetssynkronisering. Detta innebär icke-dualitet, icke-identifiering och även icke-definiering trots system som stöd. En förminskning av det egna självkonceptet tills det som återstår är ett tomt kärl som kan ta emot allt som verkligheten presenterar utan bedömning, preferenser eller önskningar om det icke-närvarande. Och på samma gång ett förverkligande av de lägre energierna och smakerna så att hämningar släpps. Samtidigt som vi slappnar av och får mer emotionell hälsa och självkontroll. En kreativ opartiskhet som använder det tillgängliga och upplevs som frihet och substans. Förlåtelse är möjligt när vi förstår att folk är fast i determinism utan rätt kunskap. Du värderar de tidlösa parametrarna mer än något annat och känner av en naturlig plikt att hjälpa till att vidarebefordra dem för bästa möjliga sociala hälsa. Det är svårt att beskriva eller förklara den högsta nivån eftersom varje individ måste nå den själv, på egen kraft och initiativ. Den kan inte nås genom att någon enbart förklarar.
Allt jag kan göra är att försöka ge människor en kraft att nå dit själva. Men att veta vad målet är till stor hjälp, och då börjar allt annat falla på plats av sig själv. Även om folk inte lyckas bli helt opartiska så är en bit på vägen fortfarande en förbättring. Just nu är människor fortfarande alldeles för partiska, subjektiva och trångsynta så att extrem frustration råder. Idioti, okunnighet, falskhet, partiskhet och så vidare existerar som motstånd för att öka noggrannheten i rätt utbildande. Som en kraftfull svarv som gör att svärdet slipas och blir skarpare. Och svärdet, sanning, måste alltid slipas, annars blir den slö och oanvändbar. Vi kan sammanfatta våra graderingskategorier som följande. Nivå 7, blindhetsmedvetande. Nivå 6, rutinmedvetande. Nivå 5, tjusmedvetande. Nivå 4, skepsismedvetande. Nivå 3, desillusionmedvetande. Nivå 2, vaksammedvetande. Och nivå 1, tidlöshetmedvetande. Dessa graderingskategorier blir vår måttstock när vi utvärderar vår kultur och vår egen klarsyn. De är förmodligen så nära objektiva parametrar vi kan komma, och det är möjligt att bekräfta dem genom erfarenhet. Det är dock rätt omöjligt för en individ att förstå visdomen i en högre nivå om individen själv aldrig upplevt den nivån. Men då min undervisning förhoppningsvis varit utbildande, bör var och en som gått igenom mitt material så här långt redan ha nått en glimt av åtminstone nivå 3. Så med det här etablerat kan vi börja utvärdera kulturella fenomen.